just don't know. Det är min stjärna. Men varför finns det tag på pengar? Jag bryr inte om det. Vi måste vara redo när hon kommer. Jag vet att det inte är en hon. Butcher. Vad är det för dumt namn? Nej, jag själv tänkte det. Han finns. Han finns på riktigt. Det sägs att han jobbar som slakter, liksom tröttnar på djur. Nu jobbar han med människor. Okej, låter dumt. Men du vill höra på dig själv. Låter som att jag födde igår. Ja, tjena. Ja, det tror du. Vi får se. Älskling, var är du? Vi måste dra på semester. Vi måste dra nu. Nej!
förlåt. Ni kommer lösa sig. Förlåt. Ha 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 ha.